därmed avslutad. Och vi övergår till att debattera svaret från justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 195 av Katja Nyberg, Sverigedemokraterna, yrken som omfattas av blåljusutredningen. Varsågod, ministern. Tack, fru talman. Katja Nyberg har frågat mig hur regeringen resonerat när ordningsvakter och väktare exkluderats från det föreslagna brottet blåljussabotage. Katja Nyberg har också frågat mig om jag kan utveckla regeringens syn på ordningsvakters och väktars utsatthet. Det är ett allvarligt samhällsproblem att de som har till uppgift att hjälpa andra angrips och hindras från att utföra sina uppgifter. För att bekämpa angrepp på de centrala blåljusverksamheterna har regeringen föreslagit ett nytt brott, blåljussabotage, som straffbelägger att angripa eller på annat sätt störa polis, räddningstjänst eller ambulanssjukvård om gärningen är ägnad att allvarligt försvåra eller hindra utryckningsverksamhet eller brottsbekämpande verksamhet. Handlingar som omfattas av brottet är bland annat våld och hot mot blåljuspersonal och personer som bistår blåljusverksamhet. Förutom personal från respektive organisation omfattas alltså personer som hjälper verksamheten, till exempel ordningsvakter och väktare som bistår polisen vid en insats. Av straffbestämmelsens konstruktion följer dock att angreppet på personen också måste innebära ett angrepp på blåljusverksamheten. Ordningsvakter och väktare omfattas i stor utsträckning av det förstärkta straffrättsliga skydd som föreskrivs i bestämmelsen om våld eller hot mot tjänsteman. I den lagrådsremiss som Katja Nyberg nämner har regeringen, utöver det nya brottet blåljussabotage, föreslagit att straffskalan för grovt våld eller hot mot tjänsteman ska skärpas från dagens fängelse i lägst 6 månader och högst 4 år till fängelse i lägst 1 och högst 6 år. Ordningsvakter och väktare får alltså genom förslaget ett ännu starkare straffrättsligt skydd än idag. Ordningsvakter utgör idag ett komplement till polisen för ordningshållning på platser som omfattas av ordningsvaktsförordnanden. Ordningsvakter får förordnas att tjänstgöra exempelvis i offentliga tillställningar, allmänna sammankomster, bad- och campingplatser samt lokaler där alkohol serveras. Det finns också möjlighet att under vissa förutsättningar förordna ordningsvakter att tjänstgöra i andra fall om det finns ett särskilt behov och det är av väsentlig betydelse från allmän synpunkt. Väktare utför bevakningsuppgifter och saknar de polisiära befogenheter som ordningsvakter har. Arbete som ordningsvakt eller väktare kan medföra en utsatthet. Det är därför viktigt att de som arbetar som ordningsvakter eller väktare är lämpliga och adekvat utbildade för uppgiften. Ordningsvakter kan dock inte ersätta poliser. En mycket viktig åtgärd för att öka tryggheten och minska brottsligheten är att säkerställa att polismyndigheten har tillräckliga resurser. Regeringen är fast besluten att genomföra den expansion som aviserats så att polismyndigheten kan öka med 10 000 anställda till 2024. Det är därför vi gör den största satsningen på polisverksamheten i modern tid. Det är också viktigt att stora ansträngningar görs för att förhindra att brott överhuvudtaget begås. Regeringen har därför gjort en satsning på det brottsförebyggande arbetet och tagit fram det första nationella brottsförebyggande programmet på 20 år med gemensamma målsättningar om alla politikområden. Statliga myndigheter, kommuner, civilsamhälle och inte minst näringslivet måste alla bidra i det brottsförebyggande arbetet. Genom en ny kamerabevakningslag så har regeringen vidare gjort det lättare för polisen och kommuner att söka och få tillstånd till kamerabevakning på platser som är utsatta för brott eller där hotbilden av andra skäl är förhöjd. I en lagrådsremiss som regeringen beslutade om igår så föreslås att tillståndsplikten helt tas bort för polisens kamerabevakning. Kamerabevakningsutredningens förslag om att tillståndsplikten ska slopas även för kamerabevakning i kollektivtrafiken, den bereds för närvarande i regeringskansliet. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Katja Nyberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tackar Morgan Johansson för svaret. Det stämmer att det är ett allvarligt problem att de som har till uppgift att hjälpa andra angrips och hindras från att utföra sina uppgifter. Vi välkomnar därför att regeringen börjar se allvarligt i situationen och har föreslagit den nya brottsrubriceringen blåljussabotage. Men att ordningsvakter och väktare undantas från gruppen som skyddas av blåljussabotagebrottet stämmer inte överens med regeringens eget konstaterande att bestämmelsen bör ta sikte på verksamhet som är brottsbekämpande. På grund av att polismyndigheten både är underfinansierad och underdimensionerad så är det ordningsvakter och väktare som till stor del får ta de trygghetsskapande uppgifter som traditionellt åligger polisen. Ordningsvakter och väktare är en förlängning av polisen och de arbetar många gånger ensamma i utsatta situationer. Det är som Morgan Johansson nämner inte intentionen att ordningsvakter ska ersätta poliser. I en ideal värld borde det fungera som ett komplement. Men det är inte så det fungerar i dagsläget.
Morgan Johansson nämner att det krävs att Polismyndigheten ska ha tillräckliga resurser. Det är mycket välkommet att det är statsrådets inställning, men ter sig ändå lite märkligt när vårändringsbudgeten inte speglar det ställningstagandet. Oavsett så ser vi att den polisbrist som nu finns leder till att det är andra som täcker upp den bristen när så behövs. Och detta görs just av ordningsvakter och väktare. Frågan kvarstår alltså. Dessa yrkesgrupper utför arbete som traditionellt är förknippat med polisen då denna är underfinansierad i vart fall ett tag framåt. Varför ges inte dessa yrkesgrupper det välbehövliga skydd som det föreslagna brottet innefattar och då även när det inte direkt bistår blåljusverksamhet vid en insats? Alla våra hjältar som rör sig där ute och har som uppdrag att skydda vanligt hedligt folk ska känna att de har vårt fulla stöd. Deras familjer ska veta att det finns en trygghetssköld och att vi som politiker vidtagit alla åtgärder vi kan för att se till att de kan utföra sina uppgifter på säkrast möjliga sätt. Vi har ett direkt moraliskt ansvar att stå upp för våra trygghetsbärare oavsett vilken färg de har på uniformen, oavsett vad deras grad eller titel är och oavsett i vilket område eller vilket sammanhang de rör sig i. Regeringen har även föreslagit att straffskalan för grovt våld eller hot mot tjänsteman ska skärpas. Men varför gäller det bara grovt våld eller hot mot tjänsteman? De vanligaste fallen av våld eller hot mot poliser, ordningsvakter och väktare klassas som normalgraden. Jag kan inte tolka det på något annat sätt än att om ordningsvakter och väktare ska få ta del av det uppgraderade skyddet så räcker det inte att få en sten kastad på sig, utan våldet behöver vara ännu grövre. Som att till exempel bli träffad av en sten i huvudet. Ska det verkligen behöva gå så långt? Jag tänkte också ta några ord bara om det här med kamerabevakningen. Morgan Johansson nämner just slopande av tillståndsplikten för kamerabevakning. Och det är lika välkomnande som det är förvånande. Senfärdigheten med regeringens beredning av frågan är ögonfallande och oppositionen väntar sig att regeringen tar riksdagens tillkännagivande tillvara och återkommer skyndsamt med detta. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Men det är alltså fel att påstå att vårt lagförslag inte omfattar ordningsvakter och väktare. För det gör det i många situationer, och det gör det också i ett par avseenden när det gäller de förslag, när det gäller de lagändringar vi går fram med. Ordningsvakter och väktare berörs alltså på två sätt. Det ena är när man bistår polisen till exempel i en utryckning. Då omfattas man av den nya blåljussabotage-regleringen. Till exempel som var fallet vid terrordådet i Drottninggatan, där ordningsvakter och väktare gjorde ett fantastiskt bra jobb tillsammans med polisen för att kunna hantera den situationen. Och då ska man veta det, att om man angriper en ordningsvakt eller väktare i de situationen, då drabbas man och träffas man av den nya lagregleringen. Precis som på samma sätt som om man hade angripit en polis, och också med samma omfattning helt enkelt. Det andra är att man också då omfattas av det nya skärpta straffet för grovt våld och hot mot tjänsteman. Den innefattar ju också ordningsvakter och väktare. Så det är fel att påstå att vårt lagförslag inte omfattar ordningsvakter och väktare. Sen är jag ombedd att utveckla hur jag ser på just ordningsvakter och väktare. Och jag kan säga att min utgångspunkt är att jag tycker att ordningsvakter och väktare gör ett fantastiskt bra jobb i vardagen för allas vår trygghet. Samtidigt så är min ingång den att ordningsvakter och väktare ska vara en komplettering till polisen. Man ska inte ta över så att säga polisens brottsbekämpande uppgifter. Det är enormt viktigt. Jag vill inte se liksom en slags privatisering i den här delen. Och det är just mot den bakgrunden som vi då genomför den största satsningen på polisorganisationen som någon regering har gjort i modern tid. Jag tror man får gå tillbaka till 1965 när polisen förstatligades en gång. Ingen regering har någonsin gått in med mer både resurser och totala satsningar på polisverksamhet än vad den här regeringen nu har gjort. Och nu ser vi också hur det där får effekter. Nu är vi uppe igen i över 20 000 poliser. Vi är uppe i lite drygt 30 000 totalt sett anställda. Vi är i en situation nu där vi har fler anställda i polismyndigheten än någonsin tidigare. Till en följd naturligtvis av att man nu har fått de ekonomiska resurserna som man kan anställa människor. Vi utbildar nu, fru talman, dubbelt så många poliser som den förra regeringen gjorde. Då utbildar man en 600-700 poliser per år. Nu är vi uppe i en takt på över 1300
och vi har öppnat två nya polisutbildningar. Malmö har öppnat och Borås har öppnat sin nya polisutbildning. Jag besökte polisutbildningen i Södertörn för bara några veckor sedan och kunde då konstatera och träffa många av de ungdomar och polisstudenter som är på väg ut nu i verksamheten. Så att i grunden så har vi alltså en mycket stark och kraftig expansion i polisen framöver. Och det tror jag är oerhört viktigt för att kunna öka tryggheten, inte bara i storstäderna utan i hela landet. Men sen tror jag också när det gäller angrepp på polis och räddningstjänstpersonal och ambulanser att man kan komma väldigt långt när det gäller förebyggande arbete. Jag besökte räddningstjänsten i Malmö förra året. Det finns ibland en bild av att man inte kan arbeta en del i en del av de utsatta områdena. Men det räddningstjänsten i Malmö säger det är att efter det att de började med de förebyggande insatserna, till exempel bjuda in ungdomar till att jobba ett tag på räddningstjänsten, att besöka de familjer som bor i områdena, så har antalet incidenter, både bränder och antalet incidenter, minskat kraftigt. Det går att förebygga också den typen av angrepp och då måste man vara beredd att göra. Sen kan jag väl bara kanske konstatera att nu säger Katja Nyberg att vi har underfinansierat polisen. Ja, det ni har gjort är att ni har sänkt skatten med 20 miljarder kronor ihop med Moderaterna och KD. Det är lika mycket som hela polisväsendet kostar. Det gör att vi på sikt får svårare att finansiera de satsningar vi vill göra. Men det kommer vi naturligtvis att kunna klara det också. Tack så mycket. Katja Nyberg, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, jag vet inte om Morgan Johansson inte riktigt uppfattade min fråga, men det stämmer att ordningsvakter och väktare omfattas av samma skydd då de hjälper polisen vid en insats. Men min fråga handlar om när de inte hjälper polisen vid insats. Och Morgan Johansson har helt rätt i att ordningsvakter inte ska ta över polisens arbetsuppgifter. Men som det ser ut idag så har det tyvärr blivit så. Och det är många situationer som de får arbeta ensamma. De jobbar i utsatta situationer. De har inte den utbildningen, utrustningen och resurser som polisen har av förklarliga skäl. Och då är det ännu större vikt att de omfattas av det här skyddet. Och precis som Morgan Johansson säger att ni har som förslag att skärpa straffet för grovt våld och hot mot tjänsteman. Men det är just grovt våld. Och de flesta fall så är det normalgraden. Så att det här kommer inte hjälpa så vidare mycket. Det krävs ganska grovt våld för att ordningsvakter och väktare ska kunna åtnjuta samma skydd som poliser gör idag. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Jo, det är klart. Man får alltid göra en avvägning naturligtvis, för talman, hur högt man ska gå i de olika straffskalorna. Men blåljussabotage går ju hela vägen upp till livstidsfängelse om det skulle vara så. Alltså om du angriper polis, räddningstjänst men också ordningsvakter och väktare i en utryckningssituation. Och det får väldigt omfattande konsekvenser. Till exempel att ambulans eller räddningstjänst inte kommer fram till ett hus som brinner och att många därmed omkommer. Ja, då kan du i de lägena faktiskt träffas av ända upp till livstidsfängelse. Så du har en rejäl straffskala hela vägen upp. Sedan tycker jag att man måste då se var ska den här gränsen gå. Och min ingång är den att det är polisen som är den huvudsakliga brottsbekämpande verksamheten i Sverige. Och det är den som ska stärkas. Ordningsvakter och väktare ska fungera som komplement till polisen. Och när ordningsvakter och väktare angrips, om de angrips i sin vanliga verksamhet, ja då omfattas de naturligtvis av de vanliga straffrättsliga reglerna. Men här handlar det om just i utryckningssituationerna där det kan bli väldigt, väldigt omfattande konsekvenser. Strafflagstiftningen ska ju vara proportionell också i den delen. Det vill säga att ett straff ska vara motiverat utifrån brottets allvar och vilka konsekvenser som det kan få. Sen så har jag också utvecklat hur jag ser på utvecklingen av polisen. Jag kan ju då bara konstatera att för varje år som nu går så kommer allt fler poliser att kunna komma ut från våra nya polisutbildningar. Och vi kommer att kunna se de kommande åren att både antalet poliser och antalet civilanställda ökar. Då gäller det för oss att se till att det fördelas på ett bra sätt så att hela landet då får tillgång till den förstärkningen. Utöver det förslag som vi nu lägger kring blåljussabotage och också det grova våld och hotet mot tjänstemän så kommer vi också fortsätta beredningen för att se vilka ytterligare yrkesgrupper ska man ta in i ett straffrättsligt skydd. Och där kommer vi att tillsätta en ytterligare översyn om det. Det förslag som fanns i utredningen möttes av en
ganska blandad remisskritik, ska jag säga. Och då måste vi fundera mer på vilka grupper som det i så fall kommer att handla om. Men det kommer en fortsättning också på detta. Men där återkommer vi till riksdagen. Tack för talman. Tack så mycket. Katja Nyberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Ja, jag tycker ändå att det är anmärkningsvärt att Morgan Johansson inte tycker sig allvarligt situationen. Det pratas stort och brett om olika åtgärder, främst till polisen, som är en så väsentlig del i samhället. Men när det sätts på sin spets så är det ändå så att regeringen minskade anslaget till polisen utifrån den budget som röstades igenom i riksdagen i höstas. Och det känns som Morgan Johansson saknar fokus och har en defensiv attityd kopplat till problemet. Men det här är på riktigt och det är på allvar. Och det är dags för en tempohöjning. Det går inte bara att fortsätta att prata, utan det måste ske saker här och nu. Och det går inte längre att sitta still och se på. Problemet med polis och rättsväsendet börjar bli akut och måste lösas. Och då går det inte bara att fokusera på delar av rättsväsendet, utan man måste se på hela rättsväsendet och se till att allting fungerar, för det är en hel kedja från början till slut. Och då ingår även ordningsvakter och väktare i det här. Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Det är klart att om inte Sverigedemokraterna tillsammans med Moderater och Kristdemokrater hade sänkt skatten med över 20 miljarder kronor, vilket ni gjorde i höstas. Det var det första Katja Nyberg gjorde när hon kom in i riksdagen. Det var att trycka på knappen och säga att nu så ska vi sänka skatten med 20 miljarder. Det är nästan lika mycket som hela polisverksamheten kostar på ett år. Det var viktigt att prioritera. Om inte ni hade gjort det, så det är klart att då hade vi haft mer pengar att kunna sätta till alla möjliga verksamheter som vi vill förstärka. Sjukvården, äldreomsorg, skolan och polisen och övriga rättsväsendet. Men det har ju gjort att en del av vårt reformutrymme la ni beslag på vid den tidpunkten. Vi kommer nu att få arbeta upp det här reformutrymmet igen. Men vi kommer fortsätta att prioritera de nödvändiga och viktiga verksamheterna. Det vi har sagt, att vi ska ha 10 000 fler anställda till 2024 i polisen, det ligger ju fast. Vi kommer att se de kommande åren att fler och fler kommer att komma ut från polisutbildningarna. Vi kommer att se fler och fler också av civilanställda som kommer att anställas till polisen. Och de resurserna kommer då att fördelas över hela landet. Men det kräver att man också orkar prioritera mellan de resurser som man nu har. Det klarade inte ni då i höstas, och det får vi nu ta tillbaka när vi är tillbaka i regeringsställningen. Tack för talman. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 195 av Katja Nyberg, Sverigedemokraterna, angående yrken som omfattas av blåljusutredningen avslutad.